Hur kan man säga nej till godis? Ikväll har vi Roshanak här som säger nej till godis. Varför? Hon vill inte ha Beyoncé-kurvor utan hon vill ha... Vad heter hon? Misha Barton. Exactly. No, I'm just kidding. That's not good. No, I'm just kidding. He's just kidding. Take it. Eat it. Han är jättesäk för att han försöker frysta mig och jag tycker det är elakt eftersom att man... Filmar du? Ja, jag filmar. Absolut. Vi har din nya singel som är på Aftonbladet. Vad heter den? I'm a sleeper. Sleeper. Nej. I'm a sleepless. Och den släpps redan... Han får inte sjunga den. Hans nya album. Jo, han får det. Han får sjunga den. Den är redan släppt. Sjung den. Är det? Alltså vi snackar inte om den. Nej, det var det. Ja, ah, exakt. Jag bara, va? Den får inte släppas. Vi får sådär varje vecka. Säg hej till kameran. Det vill du ha. Så jag säger hej till kameran. Jag gillar bara, hej! Jag gillar bara de svarta håret. Punkt ut.